varmt välkommen tillbaka till en ny vlogg. Jag ser lite konstig ut. Jag vet det. Min näsa är lite röd. Jag vaknade igår och hade blåsor runt hela näsan så här och emellan. Så de har liksom torkat nu och jag ser jätterolig ut och min näsa är jätteröd. Men det måste få läka. Och sen har jag även kvar här uppe i pannan. Som ni vet så har ju jag haft höstblåsor och jag har fortfarande lite kvar. Lite. Alltså jag mår så bra idag. Jag är så lycklig idag. Alltså jag började känna mig bättre igår kväll. Och jag började känna liksom att det avtog rätt mycket på händerna. Och jag tänkte bara, nej men gud, tänk om det liksom slutar nu. Jag vågar inte tänka högt riktigt. Idag så har jag alltså ytterst lite kvar liksom klåda på mina fötter, men det är jättelite. Alltså det känns som att jag kan göra vad som helst. Jag mår så bra. Jag är så lycklig. Alltså jag är bara så glad över att inte ha ont och inte ha konstant klåda. Det har varit fruktansvärt de här dagarna. Det har varit de värsta dagarna någonsin. Undvik höstblåsor som pesten, i alla fall när ni är vuxna, om ni kan, för det här var det värsta jag någonsin har varit med om. Jag tror aldrig jag varit så sjuk och aldrig mått så dåligt. Jag ville typ hugga av med mina fötter. Det var som ungefär, ni vet, jag pratade om den här hudåkomman jag har på mina fötter för typ 2 vloggar sen, tror jag. Och det kändes precis likadant. Det var exakt samma klåda på mina fötter, exakt samma känsla. Så jag var ju livrädd över att det andra hade kommit tillbaka. För jag kunde inte riktigt känna skillnad på om det var hudblåsarna eller om det var att min andra grej har kommit tillbaka liksom. Och jag är så, alltså jag är så lycklig och så lättad över att liksom det börjar gå tillbaka nu. Så idag mår jag så himla bra. Så skönt. Och idag är det söndag, så jag vanligtvis så vloggar ju liksom jag fredag, lördag, söndag i en vlogg, men jag blev ju sjuk. Jag fick ju feber i tisdags, hade feber hela tisdagen och lite på onsdagen, och sen kom blåsorna på onsdagen, och sen i onsdags, alltså onsdag, torsdag, fredag, lördag har jag mått så fruktansvärt dåligt. Och idag så känner jag mig så mycket bättre, så jag tänker liksom att det blir, för att jag ska kunna komma ut 2 vloggar nästa vecka. Det beror också på hur den förra vloggen ser ut. För jag vloggade ju onsdag, torsdag. Och då mådde jag rätt dåligt. Så jag vet inte om jag ens kommer ha publicerat den vloggen. Vi får se. Men för att den ska komma ut någon vlogg överhuvudtaget nästa vecka, så tänker jag att jag vloggar idag. Och sen vloggar jag även imorgon. Jag brukar inte vlogga på måndagar, men jag vill gärna att det ska vara någonting för er att titta på. Så, men man måste ju få vara sjuk också. Kalle och Mila gick precis ut. De åker lite traktor. De ska hämta vatten till tjurarna och fylla på. Och Viggo sitter inne och spelar lite Nintendo. Och jag har liksom energi till att försöka greja lite och fixa här inne, vilket känns helt jäkla underbart. Dansa till på förskolan, va? Jag vill ha all dig. Nej. Inte i munnen. Inte. Nej, men. Ja, skorna är ju i grovantrén. De är hos pappa. Goda. Då börjar skorna, älskling. Och kepsen. Kalle och Mila är ute. De skulle köra ner vattnet till tjurarna. Och vi har tagit bort innefönstret här på toaletten. Vi gör ju det varje år. Alltså det är så skönt. Det är så skönt liksom att få in lite frisk luft här inne. Vi har ju det alltid stängt med dubbla innefönstret på vintern. Så, jag tror att jag ropade hej
lite för tidigt förut. Det är ju betydligt bättre, men jag har haft lite känningar i fötterna och händerna. Främst fötterna. Men som sagt, det är mycket bättre och jag har fortfarande jag har fortfarande hoppet uppe att det kommer försvinna snart. Jag hoppas verkligen det i alla fall. Men Kalle har faktiskt fixat klart elen i det här rummet nu. Vi känner att vi behövde göra någonting. Vi hade ju tänkt att fixa lite ut idag, men det blåser så himla mycket och det har regnat hela förmiddagen, så då tänkte vi att då kör vi någonting här inne. Och elen har vi tänkt att, eller Kalle har tänkt att han ska fixa den rätt länge, som jag har berättat i tidigare vloggar. Men det har liksom inte blivit av. Det har varit mycket annat på priolistan. Men nu är det klart. Och det känns ju skönt. Alltså det är ju liksom inte... Det funkade ju innan. Vi hade ju liksom en förlängningsladd mellan rummen. Men det var ju liksom inte... Det var ju inte optimalt så. Och det var ju enbart för att det, efter vi hade fixat det här rummet så blev det så mycket annat emellan. Så när vi varit sjuka mycket och sådär. Och det har liksom inte riktigt hunnits med. Så nu känns det skönt att slippa den här dumma förlängningsladden. Och det är lite smidigare nu. Jag brukar ofta sitta här inne och jobba när jag redigerar vlogg eller redigerar något annat eller något sånt, och då är det väldigt skönt att ha uttagen så jag kan ladda min dator samtidigt. Men när de kommer tillbaka så tänkte vi att vi skulle försöka fixa här inne. Alltså det, sovrummet har inte varit fixat på länge. Och jag... Alltså jag vet inte riktigt hur vi ska fixa det heller. Jag skulle egentligen vilja, alltså min chiffonier här. Alltså den är jättefin, men det... Alltså den är egentligen bara i vägen. Jag vill egentligen inte ha den där. Jag vill liksom ha fritt här emellan och sen kanske bara någon liten hylla där borta. Där jag kan ställa liksom väckarklocka och så. Jag tycker att den belamrar liksom sovrummet bara där. Men samtidigt så vet jag inte vart vi ska ha den om den inte står där. Och den är så jävla tung. Alltså jag vet inte om det är typ den tyngsta möbeln vi har. Alltså det låter väldigt... Den ser ju inte så stor och tung ut, men den är så fruktansvärt tung. Alltså den är inte heller så här jätteenkel att få ut ur sovrummet. Och sen vet jag i så fall inte vart jag ska ha den. Och sen är problemet att den är full med saker. Jag kan tänka mig också att min näsa är väldigt fin. Ja, så jag vet inte, men vi måste verkligen få i ordning här inne. Alltså jag är jättetrött på att det ser ut så här, och det har ju sett ut så här länge nu. För att det liksom, ja men ni vet, det har varit så himla mycket, vi har väldigt mycket hela tiden. Vi har varit sjuka liksom och allt sånt, och sen har man bara liksom skjutit på det. Nu känner jag att vi inte kan göra det längre. Så vi behöver verkligen fixa lite här. Det är första gången jag har... Gud vad det blåser! Jag hoppas ni hör mig. Första gången jag har gympaskor, eller sneakers, på mig sen mina fötter ballade ur. Och jag tror att det var ett dumt val. Jag tror att jag får byta till mina tofflor sen, känner jag. Men jag är ute hos hönsen. Jag tror att vi behöver fylla på med lite spannmål. Är ni sugna på det eller ni står här och väntar? Och sen tänker jag att det är dags att gå och plocka äggen som det inte har blivit något av. Vi har ju lämnat rätt mycket ägg som vi har sett att de har ruvat på, och de har ju legat där i en månad nu kanske, och det har liksom inte hänt någonting. Så jag tänkte att jag skulle ta bort dem och sen göra rent, lägga in lite mer fräsch ny halm, tänkte jag. Jag tror att Kalle hade fixat spannmål. Han har nog krossat nytt spannmål, så jag tänkte att jag skulle gå och ta med mig hinken och titta om det finns där borta. Först ska vi ta bort lite dåliga ägg. Det finns ju lite ägg att ta här liksom, så det inte blivit någonting av. Jesus, en olja. Men jag har inte mer, det är det som finns där borta. Vi får gå dit och äta. Och ni idag, vill inte ni ha någonting? Där borta ligger en bit och se och två svarta, och där ligger en fjärde svarta. Ligger ni inte ihop idag? Va? Ja, varsågoda. Ni kräsna gör det.
Kom då. Vi lägger oss i vårt nystädade sovrum. Så här fint har det inte varit på jättelänge när vi går. Fortfarande lite skit i sängen. Mm. Det är så städigt. Ja. Så himla skönt. Alltså det är så... Alltså det låter ju så här lite... Alltså det låter lite kul för man brukar ju oftast ha ett städat sovrum liksom. Men... Gud vad skönt det blev när vi äntligen tog tag i sovrummet. Alltså jag mår så mycket bättre när det är i ordning runt mig. Och främsta anledningen liksom i sovrummet var ju typ att för att Kalle aldrig kunde vika in hans kläder. och sen var det lite också för att jag hade ockuperat upp lite av hans skåp. Men alltså sådana så basic grejer som man liksom skjuter på och inte hinner. Och det har varit så stökigt och vi har inte haft någon lösning på sovrummet på så himla länge. Så det har alltid varit så himla stökigt där inne. Och det var så skönt. När vi bara fick i ordning och jag fick så här storstäda ordentligt och dammsuga och allting så här under sängen och fixa och grejer och göra lite fint och alltså det gör så mycket för psyket. Så det var så här när jag sövde Viggo idag var det nästan bara, no, jag kan göra det. Jag har inget emot att lägga mig där i det städade sovrummet. Jag kände så himla skönt. I alla fall klockan är efter 9 redan. Jag förstår inte hur kvällarna kan gå så jäkla fort. Det är helt sjukt. Och det är så himla kallt ute idag. Vi är liksom inte riktigt vana vid det här vädret nu när vi har varit så bortskämda med så himla varmt väder senaste tiden. Så jag tror att det har varit typ 17 kanske ute idag. Och det har blåst och regnat. Och det är liksom... Ja, vi är ju väldigt vana vid varmt väder nu. Så det har varit lite så här ovant. Men rätt skönt. Alltså det har inte varit någonting jag känner att jag klagar på. Det behövs lite tror jag. Men det ska bli lite sämre väder hela veckan. Och jag hoppas verkligen nu att den här skiten kan läka så fort som möjligt. För jag har ju rätt mycket, eller jag har lite planerat i veckan. Som jag typ behöver sminka mig till och sånt. Jag tror inte jag vågar sminka på den här än. Först du har läkt. Alltså att blåsorna skulle sätta sig i ansiktet också. Så, alltså, och ni... Vanligtvis typ höstblåsor säger de ju typ att antingen så brukar man få typ i ansiktet, typ på stjärten, så här när man är bebisbarn liksom. För Mila fick ju lite så här, jag trodde att det var blöjutslag först ju. Och sen så är det vanligt liksom att få på handflator och fotsulor. Alltså jag fick på handflatorna, på fotsulorna, jag fick i ansiktet och jag har så mycket på rumpan. Alltså ni skulle bara veta. Herregud. Alltså jag ser ut som en prickig korv på min rumpa. Och det gör så fruktansvärt ont och jag har haft så här svårt att sitta. Och sånt under den här tiden när jag har haft så här blåsorna. Och nu har de torkat upp liksom. Men nu är det sår istället och det är inte skönt. Så jag hade ju typ på alla ställen... Ja, jag hade på alla ställen som det stod att man kunde få. Så var typ ovanligt att man hade på alla ställen. Och det var ovanligt att man behövde någon lindring. För det var så himla ovanligt att man skulle känna någon klåda. Så jag fick ju typ den jobbigaste formen utav det, verkar det som. Men som sagt liksom, så kände jag typ att jag ropade hej lite för tidigt då. Men det känns ändå liksom som att det är på väg bort. Och jag vill liksom inte heller... säga något för tidigt nu heller, men det känns som så. Men jag har ju fortfarande liksom en del blåsor kvar på händerna. Speciellt så här på sidorna här har jag rätt mycket. Samma sak här. Och så, och det är jättemycket kvar på mina fötter också. Så jag vet inte om det kanske tar lite tid innan det fejdar bort liksom. Men på handflatorna så är det ju mycket finare. Det är inte riktigt lika mycket. Så, men jag hade bara tänkt att köra ett varv här
i köket. Och sen tänker jag att vi kanske ska sova sen. Alltså jag känner mig rätt trött faktiskt. Det har liksom tärt rätt mycket att inte kunna sova ordentligt. Nu när jag har haft besvären så har inte jag sovit så mycket. Så vi får se. Men barnen ska i alla fall till förskolan imorgon. Jag har lite planerat till vad jag behöver göra imorgon. Och det känns skönt. Och sen är det sista veckan. Nästa vecka är sista veckan innan barnen går på sommarlov. Det är himla mysigt. Mina tomater. Jag glömde i fönstret. Alltså det kan ju vara dags att slänga dem, va? De har stått i sovrumsfönstret i det här skicket i typ 2 veckor. Åh, herregud. God morgon, hörni. Idag är det ju måndag. Och klockan är typ 9, lite över 9 tror jag. Jag lämnade barnen vid 8:30. Alltså det är inte skönt att trycka ner mina fötter i ett par tajta gympadojor riktigt än. Jag får sån här, alltså det, jag har lite ångest eftersom att det är samma känsla som jag hade när jag hade så här jätteproblem med mina fötter för några år sedan. Men jag tror bara att det är höstblåsorna som spökar, men det kliar ju. Alltså det är så jobbigt. Och det blir så här typ efter jag har haft tajta skor på mig nu så får jag liksom en... Så är det så svårt att lugna ner fötterna. Så nu försöker jag... Nu går jag barfota och försöker liksom att lugna ner utslagen lite. Men det kliar så mycket. Och jag försöker verkligen inte klia. Så jäkla jobbigt. Jag hade faktiskt tänkt att fota och spela in ett samarbete idag. Men jag måste göra det ute. Och det är inget roligt väder ute. Alltså det blåser. Och det har regnat. Och det ska regna hela dagen och det blåser som tusan, så jag känner att jag sparar det kanske tills imorgon eller något sånt. Så jag håller på att försöka greja lite just nu. Och jag har så finurlat lite på sovrummet. Men nu har jag plockat i ordning lite och jag har mätt lite och sådär. Men det blir liksom inte bra att ha sängen framför fönstret. Det blir inte riktigt... Alltså jag... Nej, jag vill inte hålla på och börja eller för jag kommer... Gud. Om jag börjar så kan jag inte sluta och sen kommer det se för jävligt ut här inne. Men det fanns ju ett bord här innan. Och jag tyckte det blev liksom lite för trångt att ha det där. Så jag har flyttat på det. Alltså jag har ju för mycket möbler. Det är lite så. Samtidigt som jag har sagt till Kalle liksom att men det är bra att ha mycket möbler. Tänk sen när vi typ ska... renovera och restaurera upp drängstugan, då behöver vi ju någonting att fylla den med liksom, så det är bra att ha egentligen, det är det ju, men jag ställde det där inne och jag vet inte, typ, alltså det är ju rätt fullt på den lilla matsal, men jag ställde det där vid där fönstret. Sen har jag ju till halvmånebord här, men jag tänker att det får stå där så länge, så får vi se vad jag gör av det sen. Min vippjasmin här mår inte så bra som ni ser. Jag har lyckats hålla den vid liv i flera år, även fast den nästan har dött flera gånger. Nu har den dött på riktigt, den vill inte alls vara med. Det är dags att köpa nya blommor inomhus tror jag faktiskt. Men jag tänker att jag låter det vara där så länge. Jag tycker att det ser väldigt trevligt ut, det är bara det att det känns som att det kanske blir lite för trångt. Det är liksom väldigt mycket grejer här inne. Jag har verkligen en sån här dag där allting känns lite så halvtaskigt. Det känns lite jobbigt. Jag tror att det har med att göra att jag blev lite så här... det var lite jobbigt nu när jag blev sjuk. Och det känns lite jobbigt att det fortfarande inte har försvunnit. Nu kan jag inte sitta längre. Jag blir liksom lite så här rädd att det inte aldrig kommer gå över. Men jag försöker att... gud. Alltså jag har en så konstig dag idag. Men jag försöker tänka positivt. Och försöker komma igång och göra lite saker. Jag fick äntligen upp den här spegeln. Alltså jag har funderat på jättelänge vart jag ska ha den. Och jag tycker ändå att den passade sig fint där.
Jag funderade på jättelänge nu om jag skulle sälja chiffonjén eller inte. Men jag insåg att den passar så fint ändå. Alltså själva träslaget liksom och färgen på träet och allting passar inte så himla fint i det här rummet. Så jag tänkte att ja, men vi försöker väl få det lite finare istället. Så då blev det så här. Vilket jag ändå tyckte blev bra. Och jag hade tänkt att försöka måla de listerna också. Måste försöka ta tag i det. Och så bar jag även ner den här gamla IKEA-spegeln. Hej! Jag flyttade på min tavla där med mina klänningar så jag skulle få plats med en spegel här. Det är ändå skönt att ha en spegel i sovrummet. Alltså vi har ju typ haft den här spegeln och stått där uppe och vi inte vet typ vad vi ska göra med den. För att vi liksom inte hittat någon bra ställe att ha den på. Och den är ju inte så jättesnygg kanske, men jag tänker så här, det är smidigt att ha en spegel i sovrummet. Idag. Barnen är hemma nu. Igår kväll så blev jag så himla sugen på vitlöksbröd. Så jag slängde ihop typ vitlökssmör. Det fanns ingen persilja. Och sen hade jag inga baguetter och det blev inte så jättegott. Men sen blev det massa smör över. Så då tänkte jag, sa jag till Kalle, bara, kan inte jag bara smyga ut och bara åka till Gripenbergen snabbis och bara köpa persilja och baguetter så kan vi göra vitlöksbröd ikväll. Så det ska jag göra nu innan de stänger, innan barnen ska sova. Det känns dumt att slösa på smöret. Tisdag innan jag han avslutar den här vloggen. Jag mår faktiskt mycket bättre idag. Mina fötter är mycket bättre idag och jag vågar typ inte säga det ifall det kommer bli sämre igen. Men ja, det känns rätt skönt faktiskt. Det känns liksom som att den här vloggen kanske inte blev så bra heller eftersom att jag inte var helt 100 liksom. Men jag tänker att jag hoppas att ni tycker om det ändå. Man kan ju inte vara på topp hela tiden, så är det bara. Men ni såg ju mig måla foder runt pardörrarna i hallen igen. Så jag behöver måla dem en gång till, men jag målade tillbaka de vita. Alltså när jag gjorde, alltså det var ju ett halvår sedan, jag målade dem i rött. Och då var jag så nöjd och det var så fint. Och så var det så många som bara, gör inte om nu då. Jag bara, nej, jag ska aldrig göra om igen. Och jag har ju insett att jag styrs väldigt mycket över hur, vad det är för väder ute, vad det är för säsong. Alltså jag styrs jättemycket av det, både på gott och ont. Och jag har bara känt länge liksom att nej, men nu passar det inte in längre. För att nu har jag det lite ljusare igen. Så då kände jag att nej, men då... Då målar vi över det igen. Jag behöver ju måla över det en gång till liksom med vitt. Men det har inte riktigt torkat än. Så nu ser det ut så här igen. Det är så typiskt mig. Jag är så velig. Jag är så himla velig. Men jag kände liksom att om jag kommer sätta upp den här tapeten. Det lutar ju åt det. Över här. Så kändes det bättre att ha fodren av vita liksom. Det kändes som att det passar lite bättre. Och det känns verkligen som att den här tapeten bara vill sitta där. Den bara vill vara där. Så vi får se. Men jag ska faktiskt iväg till Tranås en sväng nu och jag hade väl tänkt att starta en ny vlogg liksom, för nu känner jag ju mig mycket bättre också. Men jag måste avsluta den här vloggen först, så hoppas att den inte blev allt för dålig. Jag vet inte ens vad jag har gjort under de här dagarna, men ja, det blev någonting i alla fall.
Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Och vi syns helt enkelt i nästa video. Så nu har det så himla bra. Ta hand om er. Puss och kram. Hej då!